Så vi vill ge dig företagspresenter. Att du får på liksom första sidan på tillit, okay. på webben, ja. Då kommer din senaste glada nyhet vara var på, okay. på webben där då. Okay. Ja, vad sa du, augusti? 24 augusti. 24 augusti. Fyller jag 47. Ja. Men skulle vi kunna, den veckan innan där, ja. 24 augusti, ja. Om du skulle ha lust att skicka oss din senaste glada nyhet den veckan, okay, okay. så lägger vi upp det den 24 augusti. Okej, okay, så då kör jag med en digital kamera och skickar det på Facebook. Yes.